Favoritreplik i en porrfilm. Är det någon som har sett den? Men samtidigt har jag lärt mig åren att man måste lära sig att säga shut up and suck till människor som vill en illa. För det finns alltid någon som säger att det inte går. Alltid någon som säger att du inte får. Det finns alltid någon som säger att sådana som dig vill vi inte här. Sådana som säger att du duger inte som du är. Och till de människorna måste man lära sig säga en enda sak, och det är shut up and suck. När politiker talar om för oss att vi inte längre har råd att ta hand om våra barn och våra gamla och våra sjuka, måste vi ha ryggrad nog att ställa oss upp och säga shut up and suck. När politiker talar om för oss att vi inte längre har råd att ta emot flyktingar, utan vi ska skicka tillbaka barn och dö i krigshelveten runt om i världen, då måste vi ha staken upp för en enda gångs skull i våra arma liv att ställa oss upp och säga shut up and suck. Bo, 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 bo. Punkt och trummis. Men någon talar om för dig att ni ska inte tro att ni kan förändra någonting. Och du ska inte tro att du kan påverka någonting. Och du ska inte förhäva dig. Du ska inte tro att du är någon, för du är kvinna. Eller för du är homo. Eller för att du har fel hyfsad. Eller hårfärg. Eller för att du är kristen eller muslim. Eller tror på jävla kronan. Någon som lär sig en enda sak. Och det är shut up and suck. Eller hur? Eller hur? Och när jag tänder dig på det sättet, då svarar du. Ja. När politikerna talar om för oss att vi inte längre har råd att ta hand om våra barn och våra gamla och våra skyldor, då säger du ja. Nej, du säger inte, du säger shut up and suck hela jävla Stockholm på en gång. 1, 2, 3. Shut up and suck. Gud, så pinsamt. Gud, så pinsamt. Shut up and suck. Shut up and suck, ursäkta. De är från Stockholm, shut up and suck. Jag menar som en riktig jättebams, inte Björn. 1, 2, 3. Shut up and suck. Ja! Fina. Det här är vår version
av vilse i pannkakan. En hyllning till Staffan Westerberg. Hej alla Lillstrumpor. Finns det några otäcka barn vars barndom jag kan förstöra? Staffan Westerberg har förstört något barndom. Staffan Westerberg har förstört något barndom. Fast det är ju inte sant. Det var inte Staffan Westerberg som förstörde vår barndom. Det var Staffan Götestam. Och om ni inte minns vem Staffan Götestam är, för att han är så hemskt att jag har förträngt honom. Men det var Staffan Götestam. Det var Staffan Götestam som spelade Jonathan Lejonhjärta i filmen Bröderna Lejonhjärta i pottfrisyr blå långkalsong. Han såg ut som en transistit. Han var så hemskt att han slogs mot draken på slutet, ropade alla barnen heja Katla, heja Katla. Har alla fått någonstans att sitta? Ser alla, hör alla? Måste få hälsa från längst bak också. Hej, längst bak. Hej, hej, vinka, hej. Hur känns det alltså dåliga platsen? Vad är det här socialt fall? Du vet att ni är från Alby, är det samma? Alltså, ni måste alltid från gruppen, ni måste alltid från gruppen, för vi är från Alby. Det är bara fatta, ni måste alltid alla här nere också. Alla här nere från Djursson, ni på första bänken. Ni måste alltid gruppen, för vi är från Alby. Och fattiga, det är bara fattiga människor. Man ska inte vara fattig! Man ska inte vara fattig! Fattiga människor är så gnälliga! Man ska inte vara fattig! Ja, nu är man fattig så man vill anstränga sig lite! Nu har man inga pengar får man väl gå till bankomaten! Är man tärande? Man är tärande! Man ska inte vara tärande. Det är för många tärande i samhället. Du till exempel du. Är du kvinna? Du erkänner. Och sen... Då är du tärande för du har ekonomiprofessor Bo Södersten sagt. Men vad tänker vi egentligen om Bo jävla Södersten, flickor? Vi ska strippa dig i slipsen, dränka in dig med bensin. Tända på en gång för alla för att slippa dig i svin. Jajamensan! Det här de sista åren, vi har tagit så mycket depp. Vi har fått höra så många gånger att vi inte duger, att vi snart tror det själva. När jag representerar en nation. Så kom på typ 42 plats. OS. Och kul är ditt. Och därför har vi kommit hit ikväll för att säga finger inte längre. Vi har kommit hit ikväll för att säga reser upp Stockholm. Det är dags att vara lycklig! Kan du inte sjunga får du kraxa.
Svenskarna hamnade jag Petit Moi på samma plats som Carola. Astrid Lindgren och kronprinsessan Victoria, vi pratar alltså Carola, Astrid Lindgren och kronprinsessan Victoria, nu är det bara, vilken är de? Vem är du? Vem är jag? Levande charad? Eller som det heter på teckenspråk, vem är du? Vem är jag? Ja, vem är du? Vem är jag? Förlåt, jag är en aning förvirrad. Snälla, ta min hand. Det är bara ett litet UFO på besök i mellanmjölkens land. Och saker är inte som de lovade här i det här landet. Ta bara i det här Aftonbladet till exempel. I det här Aftonbladet. Som jag, såg du här bara hur jag liksom bara tog tidningen direkt i kiosken. Bara så här. Tid i kiosken. Snacka ju någonting föreställning bara. Men saker är inte som de lovade. I det här Aftonbladet som behövs om sanningen ska fram finns en annons som är reklam för en porrfilmsversion av Snövit och de sju dvärgarna. Alltså, vad är det här för någonting? Jag citerar ur annonsen. Citat. Jättesöta Snövit har gruppsex med alla dvärgarna. Nej, men vad är det? Det var lite så det skulle vara. Ursäkta mig. Det var så här det skulle vara på julafton. Jag fångade en räv idag med räven slank i näven. Men lika glad för det. Jag betalade sig nog räven. Det var så det skulle vara. Förlåt mig, Snövit ska inte ha gruppsex med dvärgarna. Då har EU en passning en gång. Förlåt! Hur är de så ens åter och tänker ut? Hur gör de? Hur sitter de?
Alltså då de sitter i Tyskland allesammans. Alla uppe i sådär tyska porrfilmsproducenter. Och alla heter sådär Helmut. Och sitter de såhär liksom, åh, nu är jag bara en ganska god idea. Jag verkligen vill göra en porrfilm i skyld värja. Åh, vad upphetsande, åh, saligt värja. Åh, vad härligt, det har jag alltid drömt om. Anna sitter inne, vi har inte fått svissen. Men hur hittar man ens skyld värja så vill du vara med? Men när de går upp på stan och letar såhär liksom. Är en liten värjska slut och kom. Eller finns det någon speciell dvärgtidning så här? Som man kan annonsera i sin men nu ska vi se. Säkes hudvärgar som vill kända Snövit. Och om man beställer Snövit och de sju dvärgarna inom 10 dagar. Får man gratis bonus på köpet. Är det sant? Får man någonting gratis på köpet? Svara fort, vad får man? Säg, vad får man? Jo, man får porrfilmsversionen av Rödluvan. Aladdin, Tarzan och Dumbo, den lilla flygande elefanten. Förresten, vet ni om att de gjorde en porrfilmsversion av Pinocchio också? Sloganen var, det är inte näsan som växer. Den lär ha vunnit en omröstning om sämsta film som någonsin gjorts. Men då kan de inte ha sett porrfilmsversionen av Törnrosa. Större buske har du aldrig sett. Men saken är inte som de lovade. Eller ta det här, ta bara det här med att jag inte har någon skäggväxt. På en fläck på varsin sida, strax under munnen så här. Och det upptäckte jag gemensamt med ganska många män i min generation. Och jag har en teori. Jag har en teori. Och att det är för varje gång jag har varit hos tandläkaren och röntgat mig. Och tandläkaren tryckt sin apparat mot mig så här. Och sagt, det här är inte farligt. Och sedan rusat ut ur rummet själv. Jättebråttom, titta om det nu inte var farligt, varför inte stanna kvar tandläkare jäveln? Alltså pass dig för tandläkare, mitt budskap är i Stockholm, utan pass dig för tandläkare. Jag var en enda som säger om svenska tandläkare, det är doktor Alban. Men saker är inte som man lovade. Nynazisten som dödade den homosexuella hockeyspelaren i Västerås. Minns någon? Han dömdes aldrig för mord. Utan för dråp. 64 hugg. Dödades hockeyspelare med. 64 hugg. Ändå var det inte mord. Utan dråp. Det var ju synd att mördaren inte nöjde sig med 30 hugg. Då hade han kanske kunnat komma undan med vårdslöshet i trafik. Jag läste om en 17-årig nazistskinskalle som ville se alla bögar skymma. För hans skull fick man gärna skjuta alla bögar. Och då fattade jag äntligen varför skinnskallarna rakar sina huvuden. För när de skjutit alla bögar finns ju ingen kvar som kan klippa håret. Saker är inte som de lovade. Vi har blivit lurade.
Bara du gick med i EU skulle allt bli bra. Och skatterna skulle sjunka och arbetslösheten skulle sjunka och solen skulle alltid skina och ingen i Sverige skulle någonsin mer ha mig igen. Förbarma dig över oss, Herre, till vi har förlorat vår oskuld. Snövit är påsatt av dvärgarna. Ullen den viker ut sig med strippor. Varför gjorde du det, Uffe? Du var ju en jänte. I det här landet bränner de bibliotek. I det här landet bränner de invandrarbyråer. I det här landet bränner de bibliotek. Och här står vi. Här står vi och här finner vi oss. Här finner vi oss, jag vill bara be er, snälla, snälla, finn er inte. Ni har inte en chans. Ta den. Och vänta inte, för den som väntar på något gott väntar alltid för länge. Så vänta inte, ta chansen, lev era drömmar och gör det nu. Somliga, och det gör mig så trött. Somliga får gåsyn av bingo, lotto och guldesvan. Det är lycka för somliga som redan skrumpnat och dött. Jag måste bort härifrån. För somliga förstår jag, somliga så bra att somliga inget gör. Jag har en dröm, en underbar dröm, älskling. Jag anade villkor, jag gick och fick en tittade levande sögonblick. Och en sån dröm, en sån man måste lita på. Vägra lyda, ta bara på den stunden du har fått. Och vilken dröm, en riktig vision, älskling. Och allt som behövs, inget att ta mod, älskling. Det är allt, det är vad som krävs, älskling. En gnutta ursäkta mig, jag vet fan aldrig sagt. Då vet du och jag. Skrik inte åt mig. Du är ett enda jävla liv och håller på att. Vad fan menar du med att vara bra som jag har det? Du, jag ska fixa mitt jävla liv och jag ska dra härifrån och bort. Somliga förstår jag, somliga lycka det är något de kan runda där. Ja! Men inte Jag egentligen hade ju själv tänkt att sjunga den sången, men jag...
När jag var i våras och uppträdde så började det bli svårt att uppträda på fredagarna. För att när klockan började närma sig 8, då märkte man hur folk började bli besvärade. Och hur de började skruva på oss i stolen. Så här. Och jag tittade liksom på klockan i smyg lite diskret. Så som jag inte skulle märka. Så och så bara kände man hur allesammans tänkte så här. Fan, nu hinner vi inte hem till fångarna på fortet. Snabba på då, Stockholmsjävel. Alltså, fångarna på fortet. Vad tittar svenska folket på? Fångarna på jävla fortet. Förnedra en kändis. Eller, kändis och kändis. Åsa Jinder. Det fångar upp fortet. Den rena ondskan har fått ett ansikte. Och dess namn är Gunde Svan. Förresten, har jag berättat att jag har hälsat på Gunde Svan? Och om det är sant, jag har hälsat på Gunde Svan. Jag har träffat Gunde Svan. Jag, Petit Moa. Det är sant, jag har hälsat på Gunde Svan. Jag gick fram till Gunde och sa, hej, sa jag. Men då såg inte han för nästa tättsittande ögon. Men jag säger hej, och då såg han. Men alltså, fångade på fortet, fångade, det är exakt likadant. Det är exakt likadant. Det är som att man går in i buren och ut i buren och in i buren och ut i buren och in i buren och ut i buren. Och skynda, skynda, nu är det bråttom, skynda, skynda, nu är det bråttom. Skynda, skynda, nu är det bråttom. Skynda, skynda, nu är det bråttom. Och först och främst springer han till det jävla dvärget. Nu har vi det här laget vet på vilken film han var det nu. Och det jag hatar mest med fångarna på fortet är att alla burar är så dåligt uppmickade. De hör ju aldrig vad de säger. Du säger, någon går in i buren och så står hela laget utanför och säger, gå till vänster, gå till vänster, du måste gå till vänster. Och han är inne i buren och säger, vadå, jag hör inte. Vad skulle jag göra? Gå till vänster! Du ska gå till vänster! Vadå, jag hör inte! Gå till vänster, din dumma jävel! Och då ska jag gå till höger! Och så håller på ända tills Gunde säger, nej, nu får jag skynda sig ut! För nu är tiden slut! För skynda, skynda, nu är det bråttom! Skynda, skynda, nu är det bråttom! Och den där jävla färgen! Var det någon här? Var det någon här som såg när Mark var med? Han var så dålig. Det var rent pinsamt. Så nära skilsmässa vi aldrig kommit. När jag först var mig lite stolt sådär liksom, satt framför TN och tittade såhär, titta där är min kille, titta där är min... Titta där är Tina Leijonberg! Men var är Tinas fötter? Och Mark hade glatt sig jättemycket på mig i fångrapport. Han är verkligen glatt så han skulle få liksom, han skulle få hoppa och dyka och skutta och klättra och... Och så misslyckades han på en gång. Han hamnade i fängelse på en gång. Och där stod han sen. I 2 timmar. Där stod han sen i 2 timmar tillsammans med Siv Malmqvist. Och det enda han tänkte på 2 timmar, det var, rör jag mig i fångarna på fortet? Det var inte det enda han tänkte på. Jag vet inte om du tänkte på det, men Siv är ungefär så här mycket kortare än vad Mark är. Och så står hon så här tätt sammanbundna i 2 timmar. Så Mark berättade att det enda han tänkte på 2 timmar, det var så här liksom,
har ingen deodorant på mig. Men det, fast det är inte det värsta, det är inte det värsta. Utan det värsta det är han. Var det någon här? Var det någon här som såg när Bosse Larsson var med? Bosse, det var så sorgligt. Bosse Larsson, ni vet Bosse Larsson. Ni vet Bosse Larsson, Mr. Television, Mr. Nygammal. Bosse Larsson, ni vet som har gett oss så mycket, som har liksom ägnat hela sitt liv åt att ge oss glädje. Sprida lite ljus i vår dystra, dystra tillvaro. På den tiden höjden av svensk fredagsnövra får se ett svensk folkdanslag dansa schottis. Bosse Larsson, Bosse! Bosse Larsson, Mr. Television, som har gett oss så mycket glädje. Och nu när han är gammal och gubbe skulle vara med i Fångarna på fortet. Och så hade han pannband. Bosse! Bosse Larsson, Mr. Nygammal, som har gett oss så mycket glädje, som har gett oss allt. Och nu när han är gammal och gubbe inte orkar längre skulle vara med i Fångarna på fortet. Och honom hade de gått upp i den där linan upp högt över tigrar. Den där. Och Bosse säger, jag vet inte om jag klarar det här. Och då säger Gunde, jo då! Ut på linan bara, det är ingen fara, du har gått någon tid. Ut på linan bara, du har gått någon tid, skynda, skynda, du har gått någon tid. Och Bosse säger, och Gunde, du har gått någon tid, du har gått någon tid, skynda, skynda, du har gått någon tid. Och Bosse, man ser hur liksom kämpar för att hålla balansen. Och hans gamla ben skakar så här. Och pannbandet. Och Gunde, du har gått någon tid, du har gått någon tid, skynda, skynda, du har gått någon tid. Och sen är Bosse alldeles framme vid nyckeln. Och ska gripa efter nyckeln med sina darrande händer. Då säger Gunde, nu är tiden slut. Vi får skynda vidare. Och Bosse säger, men jag då? Och Gunde säger, det får vänta senare. För du måste skynda vidare, för skynda, skynda, nu är det bra. Skynda, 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 nu. Och sen är jävla Sverige. Och så lämnar de Bosse högt över tigrarna så här. Och det sista man hör, det är Bosse Larsson som säger så här, jag orkar inte. Och så ramlar han. Det är så hemskt. Bosse Larsson, Mr. Television, som har gett oss så mycket glädje, som har gett oss så mycket ljus genom åren. Och nu när han är gammal och gubbe inte längre orkar, då lämnar vi honom på linan högt över tigrarna. Så jag orkar inte. Och så har de gjort sig fin för att vara med. Med pannband. Bosse. Vad säger du? Jag måste bara berätta en sista grej om Fångarna på fortet. Innan vi slutar. Fångarna på fortet. Och han som gissar gåtor, vet han då? I tornet där. Fader Forra, precis. Var det någon här som såg när han popstjärnan Rasmus i Robin Rass var med? Eller popstjärna. Det var popstjärnan Rasmus i Robin Rass skulle vara med i Fångarna på fortet. Och Fader Forra sa, ja du, Rasmus, nu ska du få en gåta. På vilken av sina resor avled Kristoffer Columbus? Kan det ha varit på den första? Den andra? Eller den tredje resan? Och då svarade man på, kan det ha varit den andra? Fångarna på fortet. Märkligt ändå vad invånarna i mellanmjölkens land tar till sina sargade hjärtan. Eller ta mig bara som exempel. Ska ni förstå att jag tycker det är lite konstigt att det kommer så mycket människor och ska titta på mig? Jättekonstigt. Man undrar vad det är som gått fel.
Jag blev folklig ungefär samtidigt som Thomas de Leva. Vilket jävla skratt! Folk är ungefär samt som Thomas de Leva. Hur ser du ut? Jag tänkte säga att jag antar att det fanns ett behov av psyk under året. Men jag märker nu att jag inte är ensam. Men i alla fall, jag är ju egentligen författare. Från vilket sjukhus kommer du? Oj. Det är inte bara Åsa, det är hennes nyckel här på också. Men jag är egentligen författare och... jag skrev en bok för ett par år sedan som heter En komikers uppväxt, som handlar om min generations uppväxt i 70-talet i Sverige. Och just nu håller jag på att skriva en ny bok som handlar om min generation nu. Förstår ni? Nu. Men jag måste bara säga så att innan vi betalar att det är de två bästa platserna i hela salongen sitter och det är ingen som har tagit dem. För de har inte kommit. Det är väl troligtvis några som har blivit sjuka. Jag vet att det är väldigt många som har platser där de inte ser. De två bästa jävla platserna här. Kom och ta dem. Det irriterar mig hela kvällen här. Några som inte ser så bra. Jag vet att du sitter där. Vänta 2 sekunder. Vi får bryta den här föreställningen 2 sekunder. För fan. Det här irriterar mig hela jävla tiden. Vad fan måste man göra allting själv här också? Jag vet att det sitter folk som inte ser något jävla skit här. Här kommer kolla, så. Skynda på bara, så. En till och så. Så ta din kille med också, oj. Du ser mig, var kom ni nu? Tänk vilken jävla grej för när du kommer nu. Jag snodde för skatta. Vill jag tillbaka? Så sitter ni bra där inne nu? Okej. Och om de andra två kommer så ska de här platserna nu så här jävla sent. Då bara reser ni upp och säger shut up en sack. Det sitter en äldre dam på första bänken också. Hon sitter så här hela tiden. Så där gjorde aldrig Harry Brandelius. Jag är alltså författare och jag skrev en bok för ett par år sedan som heter En komikers uppväxt, som handlar om min generations uppväxt under 70-talet i Sverige. Och nu håller jag på att skriva en ny bok som handlar om min generation nu. Förstår ni? Nu. Vad är vi nu? Det var jag så. Och jag kan ta för att vi är på det lokala ICA hela tiden. Vi lämnar aldrig lokala ICA. Det är så här, den här veckan gäller blå rabattcheckar på ICA. Åh, gör det. Åh, det var intressant. Då måste jag... Och nästa vecka gäller gula rabattcheckar. Åh, jag ska göra det. Vad bra. Och hörni, världen håller på att gå under. Världen håller på att... Nej, för denna vecka gäller blå rabattcheckar. Och sådana på. Och nu råkar det vara så att jag har tagit med mig ett manus. Och tänkte fråga om jag kan få läsa ett kapitel ur nya boken om jag får det för det.
Nu hade ni egentligen ingen val. Och ni som är nya här, va? Kolla bara vad jag hämtar boken ifrån. Nya boken handlar om min generation. Alla är runt 30. Den handlar om två systrar. Pia och Håkan. Och... Pepp. Sonja och jag, spjuven är det minsta detalj. Men om det är Pia och Anna heter de två systrar. Och Pia, hon är totalt jävla misslyck. Hon har aldrig lyckats med någonting hela sitt liv. Hon har gått kulturvetarlinjen. Ja, men snacka flopp. Men finns det en enda kulturvetare här ikväll? En enda kulturvetare? Ropar jag. Och på vilken tunnelbanestation jobbar du? Nej. Nej, men alltså, Pia, hon är helt enda misslyckad. Hon har inget jobb, hon har ingenstans att bo, hon har ingen kille. Hon är arbetslös, hon har gått kulturvetarlinjen. Hon är över 30 och har inte ens lyckats få någonstans där hon har rätt att vara kvar. Önskas lägenhet i innerstan, 3-4. Äldre, högt i tak, stuckatur, balkong, kakelugnar, låg hyra. Finnes, etta i Västra Flemingsberg. Svar till, jag knullar vem som helst. För ett förstahandskontrakt. Det är Pia, sen har vi Anna också. Anna då, hennes syster, raka motsatsen. Hon har gjort allt rätt, hon har gift sig tidigt, skaffat barn, radhus, hela baletten. Hon har gjort liksom allt som man ska. För man ska gå på designtorget och köpa golvljusstakar i järn och kökshanddukar med älgar på. Man måste försöka åtminstone. Och man ska klippa luggen själv så man ser ut som Uma Thurman i Pulp Fiction. Och man ska odla basilik och tycka om Lillesitt och Hassan fast man inte fattar hälften. Och man ska vara snygg och kul och skärpt och kåt. Och man ska hinna ha åsikter, men det hinner han aldrig skaffa sig några som brukar ta över sin mans. Och man ska. Det är så mycket man ska. Särskilt är det bara 2 dagar till julafton och man önskar att man var död. Och det enda som finns för att hoppas på att de fäller en atombomb är väl att gå och göra slut på alltsammans. Men inte ens det kan man hoppas på längre, för det kalla kriget är slut och så var det med den saken. Så här ser hennes familj ut. En make, Håkan, 2 barn, Jesper 4,5 år, Niklas 3 år och sist men inte minst Oskar, en 8 kilos gråvit kastrerad hankatt som piper. Och nu ska jag läsa ett kapitel i nya boken, Sanningen om deras liv. De utbildar sig till lokala ICA hela tiden, de lämnar aldrig lokala ICA. Framme vid kassorna hos hennes lokala ICA-handlare finns ett anslag där kunderna ombedes lägga alla varorna i rad på bandet med streckkoden åt höger och uppåt. Om inte är det kundernas fel att kassörskorna får förslitningsskador i armar och axlar. När Anna läser anslaget får hon genast dåligt samvete. I alla år har hon bara hivat upp varorna på bandet utan att tänka det minsta. Hon hade inte anat att hon som dum kund orsakat så mycket en skada. Att hon varit en sådan ond människa. En sådan enkel sak borde hon kunnat räkna ut själv. Att varorna ska läggas i rad på bandet med streckkoden åt höger och uppåt. För att underlätta kassörskornas arbete. När nervöst börjar Anna vrida och vända på varenda vara för att hitta streckkoden. Det blir hennes tur men hon har inte hunnit färdigt. Generat flämtar hon till. Och skyndar sig ännu mer. Kassörskan ser irriterad ut och trummar med fingrarna mot kassalocket. Kön bakom Anna har börjat växa. Hon svettas i den tjocka dunkappan som är knäppt ända upp i halsen. Nu byter några i kön tyngd på foten. För att markera hur länge de har stått. Anna kastar en blick bakåt och ser att hela kön hatar henne. De blänger uttryckslöst på henne. Den blicken känner hon igen. De vill att hon ska dö. De tänker bilda en klubb. Hon vill be om ursäkt för att hon handlar så förtvivlat mycket. För att hon tar upp så mycket plats och tid. För att hon inte är ett streckkodsproffs som borde vara. Och varför handlar hon så mycket mat? Kassörskan tror säkert att hon har bulimi. Hon kanske borde säga någonting om att hon har man och barn.
Till slut ger Anna upp och börjar lassa upp varorna på bandet utan att bry sig allt om hur de kommer. Det är som en ångbastu under den täta dymkappan. Det dunkar i tinningarna, glasögonen skaver vid näsroten. Streckkoderna hamnar lite hur som helst. Nu vågar hon inte knappt se kassörskan i ögonen. Nu är det hennes fel att kassörskan får förslitningsskador i armarna och axlarna och skuldrorna och ryggen. Hon är en misslyckad kund och en misslyckad människa. Kriget i Bosnien är också hennes fel. Hela jävla boken, de lämnar allt lika helt enkelt. Det är så här, hela boken går ut på att man ska gräva längst in i mjölkdisken för att hitta en mjölkförpackning som är en dag bättre än bästföredatum. Och då har man lurat den lokala ICA-handlaren. Och hur det går för Pia och Anna och Håkan i den här boken kan ni läsa om ett par år. När boken är färdig. Tills dess vill jag bara säga tack för att ni finns. Och tack att ni följer med. Att jag skriver är att jag har någonting att säga. Men jag tror också att jag skriver för att Adak finns. Har ni varit i Adak någon gång? Adak, förstår ni, ligger i innersta, djupaste, mittersta Västerbotten. Och en gång när jag var i Umeå och drog den här texten, då var det ett par från Adak där. Och de reste sig upp på en gång och sa: du, det ligger inte i Västerbotten, det ligger i Lappland. Och då sa jag: nu håller ni käften, för annars stöper jag med Adak till Kodak. Jag tyckte jag var rolig där. Har ni varit i Adak när ni varit i Afkakollor? Men Adak i alla fall ligger alltså i mittersta, innersta, djupaste Västerbotten. Eller Lappland. Och i Adak bor 170 människor. Och i Adak finns en biograf.
På den tiden gruvan var kvar fanns det 3 biografer i Adak. Men nu när gruvan är nedlagd och det är avfolkningsbygd finns det bara 1 biograf kvar. Och den är inhyst i en gammal trälada och drivs en ideell förening. Och de har bara 1 projektor, så varje gång de ska visa film måste de ha paus för att byta rulle. Och på draperiet framför duken har de satt fast stjärnor som Eivor har suttit hemma vid köksbordet och klippt ut ur guldfolie och limmat på draperiet. Och jag skriver mycket om att våga leva sina drömmar. Och drömmar kan ju se ut på olika sätt. Och kanske kan drömmar också vara gjorda av guldfolie i form av stjärnor på ett draperi framför duken på en biograf i en trälada i Adak. Och till den här biografen bjöd man mig för att visa min filmpensionat Oscar, för de hade filmfestival. Och jag var ju bara tvungen att åka. Samtidigt tänkte jag så här, tänkte jag. Det bor bara 170 människor i Adak. Herregud, tänkte jag, vilka ska komma? Det bor bara 170 människor i Adak. Och sen kom det över 200 till biografen. Folk hade gått man ur huset. Det var små barn, det var gamla tanter som kom fram till dem och sa: jo du Jonas, vi har min själv varit ute och sett världen, må du tro. En gång och vända till Umeå. Och plötsligt blev det viktigt för mig att de skulle tycka om min film. Och pensionat Oskar är ju ganska kontroversiell sådär, va? Så att jag höll ett litet föredrag innan det, så att jag kan ju sitta längst fram och titta. Och varje gång det blir lite snuskigt och dvärgarna börjar komma, så kan jag resa mig upp och ropa blunda. För det var viktigt för mig att de skulle tycka om min film. Så började filmen och jag har varit så nervös för att de inte skulle tycka om. Jag kunde inte sitta kvar. Jag kunde inte sitta kvar. Så när det blev paus och de skulle byta rullika därifrån, och jag gick ut på bygden. Och där fanns inte en kotte, ifall jag var på biografen. Det enda som fanns var fastbundna hundar som var fastbundna i de tomma trädgårdarna, som ylade så här. Ylade de. Hundarna alltså. Inte trädgårdarna. I alla fall, så när filmen närmade sig sitt slut så gick jag tillbaka. För jag måste ändå stå för vad jag hade gjort. Så jag gick tillbaka till biografen för att få min dom. Ställde mig utanför trädladan och väntade. Så hörde slutmusiken. Och sen blev det alldeles tyst. Och sen utbröst den varmaste applåd som någonsin har hört i Adak. Och folk kom ut med tårar i ögonen och sa att det här var liksom det bästa vi har sett. Och sen fick jag skriva autografer på folks traktorer. Och kanske är det därför jag skriver. För att Adak finns. Jag har skrivit mycket om våra svenska rötter, ni vet. Hej matematik och sånt där. Mycket av känslan att jag inte haft något hem. Jag har till och med skrivit en bok som heter Vill gå hem för att jag inte haft något hem. Fast nu vet jag att vad som än händer, om kriget kommer och katastrofen är ett faktum, kan jag alltid ta min bil och köra raka vägen upp till Adak och kliva in till Eivor och sätta mig vid hennes köksbord och hjälpa henne att klippa ut stjärnor i guldfolie, att limma på draperiet framför duken på biografen i träladan i Adak. Den jag fann
komma hem. Jag älskar det här landet. Jag älskar det här landet med dess viv och affärer och ATG-ombud. Videobutiker och pizzerior. Musikskolor. Folktandvård. Vårdcentral och bibliotek. Det är inte stort här. Det är smått. Den som kör upp för körkort i Yttermalum har det inte lätt. Där finns inte ett enda stoppljus. Inspektören ber en att låtsas. Inspektören ber en att föreställa sig ett stoppljus. Och när inspektören säger gult, är det gult. Och när han säger rött, är det rött. Då stannar man bilen. Annars är det körkort. Står man där på den tomma vägen och väntar. Tills inspektören säger: nu är det grönt. Då kör man. Så gör vi i Sverige. Så är det här. I mellanmjölkens land. Stått vid mjölkdisken och tänkt: vilken mjölk ska jag ta? Vilken mjölk ska jag ta? Ska jag ta den röda? Nej, den är för fet. Ska jag ta den blåa? Nej, den är för smal. Jag vill inte ta den gröna. Men den är varken heller. Lite syndig men inte för mycket. I Skottland dricker man whisky. I Frankrike dricker man champagne. I Sverige dricker vi mellanmjölk. Och det är jävligt rätt i för vi är mellanmjölk. Konsum och Lillbax. Det är pizza och kebab. Mitt land är tvättstugans fuktiga värme och 1200 filtrets ludd. Förlåt, jag är en aning förvirrad. Snälla, ta min hand. Jag är bara ett litet UFO på besök. Det finns många konferensrum. För vi tycker om att konferera. I Italien går man på fotboll. I Amerika går man på Disneyland. I Sverige går vi på konferens. Riktigt vad man gör på en konferens har väl ingen någonsin fattat. När man pratar lite grann och dricker lite kaffe. Och ibland kommer Lillfors till en och lär ut kroppsspråket. I fönstren hänger krukväxter i plast för allergikernas skull. Och utanför faller regnet på dagen till blå i mellanmjölkens land. Brrrr!
ibland är en dagens lunch med smörbröd, sallad, lättöl eller juice, mineralvatten som aldrig blev kallt, mikrovärmt te som aldrig blev varmt. Mitt land är en buss som aldrig kommer, en svinkall mörk novemberkväll. Förlåt, jag är en aning förvirrad. Snälla, ta min hand. Jag är bara ett litet utro på besök. Just till tusen. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men det som gör Sverige så unikt är att här tar man på sig blå plastskydd när man ska till doktorn. Det är en ritual vi har här. Yeah. Jag ser det inte kommer, säger jag. I Spanien går man på tjurfäktning. I England rider man på rävjakt. I Sverige sitter vi i väntrummet och läser Bamse med blå plastskydd på våra fötter. Det är så vi gör här tills det visar sig att de blå plastskydden var cancerframkallande och hela min generation dör i fotcancer. Då säger vi attas också och gör något annat. I mellanmjölkens värld blodfullt dunkar, dunkar mitt heta svenska hjärta. Pumpar natt och brännvin genom mina frusna ådror. Blodfullt dunkar, dunkar mitt heta svenska hjärta. Pumpar natt och brännvin genom mina frusna ådror. Blodfullt dunkar, dunkar mitt heta svenska hjärta. Pumpar natt och brännvin genom mina frusna ådror. Förlåt, jag är en aning förvirrad. Snälla på min hand. Jag är bara ett litet UFO på besök i mellanmjölkens land. Jag är bara ett litet UFO på besök i mellanmjölkens land. En gång till, jag är bara ett litet UFO på besök. Och skriva böcker och stå på scenen och vara folklig. Alltså, men man får inte bli för fris för det. Man får inte det. Man får inte bli för fris för det. Alltså, jag gjorde en spaning om det. Jag gjorde ett program som heter Spanarna som går i PT på fredagarna. Där jag gjorde en spaning om det fisförnäma. Ni heter olalala. Det är som när frisörer inte längre kallar sig frisörer. Utan de är hårkonstnärer. Olala. Eller hårskulptörer. Och allra bäst att i Stockholm på Folkungagatan hade vi en frisör som kallade sig för hårkonsult. Tycker jag bra, hårkonsult, vad jobbar du med? Jag hårkonsult. Var har du varit någonstans? Jag har varit fått mitt hår konsulterat. Och ledare för det här pressen gör så här bla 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 bla. I teatern Dramaten i Stockholm. Teatern Dramaten blev, som ni kanske kommer ihåg, för några år sedan till Kungliga Dramatiska Teatern. Och för den Kungliga Dramatiska Teatern har utvecklat det preciösa till en alldeles egen konstform. På den Kungliga Dramatiska Teatern finns exempelvis inte längre några statister, nej. För de kallas för figurander. Figuranter, vad jobbar du med? Jag är figurantkonsult. Och på varenda biljett står numera tryckt över hela biljetten. Ej, insläppte till föreställningens början. Ej, insläppte till föreställningens början. Men det kan man ju förstå på de minsta scenen när publiken mer eller mindre måste gå över scenen för att komma till sina platser.
Men på stora scener kan det inte spela så stor roll, kan man tycka, om någon på tredje raden 2 kilometer från scenen och en halvvägs upp i himlen tassar in lite diskret på tå ett par minuter för sent. Förlåt, ursäkta, jag tar tillbaka, jag har inte fattat någonting, allt mitt fel. Och allra värst är det på Ingmar Bergmans uppsättningar. Jag menar, ohlala! Men är det någon här? Är det någon här som såg Misantropen? Ja! Innan Il Maestro själv lade ned. Ja, men förstår han, ohlala! Alltså, inte nog med att vara insläppet till föreställningens början tryckt över hela biljettet, utan i annonsen stod också att föreställningen börjar 19.00 prick! 19.00 prick börjar föreställningen, för det är Ingmar Bergman bestämt. Men man är nervös om man sitter i en halvtimme i förväg. Man sprang ner för Nybrogatan och sa, skynda, skynda, hur är det? Men för att prick måste väl betyda prick, och det måste finnas en anledning att det ska börja prick. Och Ingmar Bergman kanske låter installera en kamera i salongen som skickar bilder direkt i Fåre, där Ingmar Bergman sitter och kontrollerar att alla är där prick när de ska. För annars kanske man blir skjuten i pausen. Ja, för att satt man där i salongen och tittade lite diskret på klockan. Och mycket riktigt, när klockan började närma sig 7 så stängdes dörrarna och nu skulle det börja. Och klockan blev 19.00 prick. Och inget hände. För att föreställningen jag såg det var försenad. Och klockan blev 19.05 prick och 19.10 prick. Men och inget hände, och dörrarna var stängda och publiken satt ju så här. Det är kul med kultur. Och jag... jag tänkte att jag kanske ska resa mig upp och föreslå att vi gör någonting med den i väntan. Herregud, vi kanske skulle kunna leka eller någonting. Inte vet jag, går in i buren och ut i buren och in i buren och ut i buren. Så gick ridån upp och blottade en vacker fond. That was it. En vacker fond, inga skådespelare, inget sades, inget gjordes. Så när som på en figurant. En pierrot-clowns-figurant som stod och spred ut över salongen på ett konstnärligt vis. Min teori är att han spejade efter sådana som skulle skjutas i pausen. Jag var så gick minuterna. Fonden stod där, en stod figurant, det stod där, en stod. Och nu bara undrar jag, vad var det som var så livsnödvändigt med prick? Vad var det som var så oerhört med den här jävla fonden att absolut måste ha insett efter föreställningens början tryckt över hela biljetten? Alltså vad var tanken? Vad hoppade som var på? Svara! Svara! Det ligger 7 skivor i potten! Du har rätt, det går inte att svara. Det var obegripligt, och nu kommer det värsta. Nu kommer det värsta. Nu kommer det värsta. Alltså i programmet stod också på sidan 2 följande citat. Citat! Var vänlig. Hosta försiktigt. Bervördsamt ensemble och regissör. Nej, men vad är det för någonting? Vad är det här för någonting? När tror de verkligen att folk hostar med flyt? Tror de verkligen att man tänker sig, nej, om man skulle gå till Dramaten och hosta bort det på timmen? Tror de verkligen att man sitter hemma och säger, Du är väldigt nervös att man inte fick hosta. Du är väldigt nervös att
rätt fick hosta. Det var 850 nervösa personer som satt i publiken och inte fick hosta. I den långa stunden under föreställningen tänkte inte publiken på att man inte fick hosta. Man satt och koncentrerade sig på att djupandas för att undvika att hosta såhär. Och om någon gav ifrån sig ett förskrämt litet host så hoppade man till såhär. Och tänkte, nu gör vi bort oss. Nu skämmer vi ut oss. Nu blir vi kollektivt skjutna i pausen. Själv åt jag en minnpastill i första akten och satte i halsen. Förstår ni, jag satte minnpastillen i halsen. Jag var tvungen att hosta. Jag hade att välja på att hosta och att dö. Jag orkar inte. Jag vet att jag borde ha dött. Och jag var så nervös. Och jag satt och försökte koncentrera mig på att typ andas för att undvika hostan sen. Och fram på scenen gick Torsten Flink fram och tillbaka och var misantropisk. Och jag sa såhär. Och till slut hostade jag. Och Torsten Flink. Och jag vet inte varför jag blivit att äta min pastill eller inte, men det var det säkert. Jag kände inte efter programmet efteråt för att se om jag kunde se någonting om det. Men det var säkert förbjudet. Var vänlig, ät inga minnpastiller. Ber världsamt. Alexander regissör, var vänlig, andas inte. Ber världsamt. Alexander regissör, var vänlig, finns ens inte. Ber världsamt. Alexander regissör, Jesus. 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 Ni vet han. Jesus. Ska du börja tala i tungorna också? Jesus säger evangeliet att människan är inte till för sabbaten utan sabbaten är till för människan. Och vad det betyder kan man ju inte fundera över. Men nu är i och för sig Ingmar Bergman mycket finare än Jesus. Ingmar Bergman är så fin att han nästan inte finns. Men jag och några kamrater till mig har startat en motståndsrörelse. Vi vill inte se fler filmer om dina jävla föräldrar. Lars Forssell lär ha sagt om Jan Myrdals barndomsskildringar. Ja, ja, ja. Vem har inte haft taskiga föräldrar? Men fy fan för att haft en sån unge. Jag är så jävla hypo. Om jag hade suttit lika länge på de här stolarna som ni har suttit nu, så hade inte jag suttit och tänkt som ni sitter och tänker så här, fy fan vilken träsmak jag har. Utan jag hade suttit så här, stjärtcancer. Jag är så jävla hypo. Jag är så superhypo. Och jag är inte riktigt bra i halsen. Jag känner också, vänta. Kan man ringa Dramat? Jag är inte bara lite såhär, titta, blir jag förkyld så tänker jag inte så liksom, åh nu fick jag snuva. Utan jag tänker genast AIDS. Goodbye Kronberg. I'm leaving you today.
Och alla vänner jag har som på riktigt har drabbats av AIDS och cancer, och det är tyvärr ett par stycken, de är alla så tappra och duktiga. Det kommer jag aldrig att vara. Jag kommer att ligga på sjukhuset och ropa: jag är kändis, ge mig morfin. Jag sympatiserar med den födande kvinnan som när det började göra ont fick panik och skrek: rädda mig och skit i ungen. Och håller henne handen väst och jag hatar dig, jag hatar dig, jag hatar dig. Sån kommer jag också att vara. För jag har ett liv helt utan smärta, som en sorts rättighet. För det var, trodde vi, en mänsklig rättighet att få bli gammal, att få leva sitt liv till slut och att bli gammal. Kära älskare, ni som inte är med oss här ikväll, ni som var de tappra, ni som verkligen var de tappra, ni finns. Ni är inte glömda. Det här är vår hälsning till er. Jag trodde vi inte kunde det. Jag trodde det fanns en lag på det, att vi skulle få leva på och leva och leva i evighet. När jag tänker på allt vi räknade med, utgick ifrån, planerade med, allt det som våra liv skulle ge, allt som skulle ges oss till det. Vi hade fel. Lampor och stjärnhimmel och våldsamt bultande hjärtan. Alla dansar, jag ser bara döda, döda som dansar, sorglösa gudar, gudar som dansar under de kulörta lampornas sken. De vackraste var det, de modigaste var det, de som älskade mest. Det var de som frosten tog, det var de som frosten tog. Det var dom som frosten tog. Och en av dem var du, Micke. Du skulle fylla 25 och du ställde till en fest, en sista fest, en fest på trots, en fest som trotsade döden. Vad mager du var den där kvällen när du satt vid långbordets mitt. Radiet ville tränga igenom den tunna, tunna huden. Dina rörelser oändligt långsamma, som om det var en gammal man. Vi hörde och skämt för dig så högt vi bara kunde. Jag borde leva i 100 år, för vi ville stoppa tiden. Vi ville att allt skulle vara så när en jävel fyller 25,
Så vi hörde och sjöng och vi gav det presenter. Böcker du aldrig skulle hinna läsa, skivor du aldrig skulle hinna höra, kläder du aldrig skulle hinna bära, ett liv som aldrig blev levt. Vår skyldighet är att föra minnets kamp mot glömska. Vår skyldighet, vi som lever kvar, är att föra minnets kamp mot glömska. Sårar om de kan, du och jag.
Inga barnen gör sig riktigt illa, kom i tröna!
kampen över att Hanman gick med fjortanden! Ja, det är bra, Hugo, det är bra. Sen ska barnen få skölja flor i 2 minuter. Alltså, jag var så dåligt. Jag var så dåligt. Alltså, tjejerna kunde åtminstone skylla på att de hade mens. Alltså, jag tjejer i min klass var det mens 28 dagar i månaden. Jag försökte också säga att jag hade mens. Fröken Hjell lovade att jag har mens. Ett medicinskt vibrat, fröken, jag har mens. Ändå var jag har mens. Vet du vad hon svarade? Det är inget att skämmas för att hon har hemorrunder. Och jag var så dålig. Jag var så hus. Och jag var hushäll på handboll. Jag var hushäll på basket. Och har sämst på koron. Koron, koron, koron. Varför hade någon spelat koron nu för tiden? Varför var rädd om nu vår barndoms koronspel? Svara mig du, var rädd om nu? Blev så mycket från barndoms som var borta. Ni tänker inte någon, det är så mycket från barndoms som var borta. Koron till exempel, koron var borta, koron var borta, koron. Så mycket från barndoms som var borta, koron till exempel, koron var borta, koron. Så mycket från barn och så bara borta koran, så ser vi bara koran, bara borta koran. Koran, bara borta koran. Koran, bara borta koran. Och mandeltorsk. Mandeltorsk, mandeltorsk, varför har det någonsin till mandeltorsk nu för tiden? Hela på barn och mot mandeltorsk, varenda tisdag skolan fick mandeltorsk. Och de var 18 år på första bänk som är just nu, så jag sitter så här. Kan jag berätta att mandeltorsk? Mandeltorsk är en djupfryst fyrkantig fisk som han blir ett lappkojs över. Jag skulle veta hur många här i publiken ikväll. Jag skulle veta hur många här i publiken ikväll som ärligt kan säga att ni någon gång i vuxen ålder har tillagat mandeltorsk. Jag skulle veta hur många här i publiken ikväll som ärligt kan säga att ni någon gång i vuxen ålder och sitter hemma vid köksbordet så här. Vad ska jag göra till middag ikväll? Vad ska jag göra till middag ikväll? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Jag vet att jag är mandeltorsk. Vem tror du spelar i parti? Koron? Eller Mastermind? Mastermind, kom ihåg Mastermind, kom ihåg Mastermind. Eller vad var det som spelar vi Mastermind, kom ihåg Mastermind. Fy fan vad tråkigt! Mastermind måste hålla ordning på vilken ordning är röd och blå och grön popcorn. Vilken ordning kommer hon? Den röda, gröna, blåa ploppen. Vilken ordning kommer hon? Den röda, gröna, blåa ploppen. Vilken ordning kommer hon? Vilken ordning kommer hon? Vem bryr sig? Men du vill ha barn, du vill ha barn. Det var Mastermind, Mantorsk, Kron och Kron och Mantorsk och Mastermind, Mastermind, Kron och Mantorsk och Kron och Mastermind och Mantorsk och Mantorsk och Kron och Mastermind och Mantorsk och Kron och Mastermind och Kron och Kron och Kron och Mantorsk och Mantorsk och Kron. Och så tycker man det är konstigt att man växer upp och blir sådana som jag och Thomas Eleva. Hon har husel på handboll. Jag var husel på basket. Och jag hatade brandboll. Och var sämst på. Just checking. Och när jag skulle kasta. Och när jag skulle kasta. Diskus. När jag skulle kasta diskus var jag tvungen att ta i med bägge händerna. Om jag överhuvudtaget skulle få i med händen. Jonas kasta 45 centimeter. Och när jag skulle ta kula. Jag orkar.
hela mitt liv, det var jag, Hasse och Gutte. Det var bara vi tre. Och vi skulle täta tre grenar. Det var längdhopp och löpning och höjdhopp. Och jag kom sist i längdhopp. Och sen kom jag trea i löpning. Och sen fick jag höjdhoppsribbel i magen så jag tappade luften. Jag var så dålig på allt när jag var liten. Jag var världens sämsta barn. Eller kom ihåg, kom pojka, kom ihåg första gången man skulle pröva kondom. Kom ihåg det, kom ihåg. Ja, för det var igår. Vänta, första gången man skulle pröva kondom kan jag berätta för flickor. Du vet inte när man gjorde det två, vet såhär liksom. Utan man gjorde det ensam, såhär. Jättespännande, det började med att man snodde en kondom i pappas nattusvårdslåda såhär liksom. Och så tvättade man på såhär. Skynda, skynda, nu är det bråttom. Den mus ska ut. Och så tänker man på såhär. Och så blir det skrynkligt och jättemycket över. Och det där är mitt favorit. Du kan ta alltid när man drar det en viss typ av kvinnor som börjar skratta helt hysteriskt såhär. Och bredvid sitter alltid deras män såhär. Sluta då. Och jag håller med. Sluta då. Men det gör väl ingenting om det blir skrynkligt och jättemycket över så länge man försöker. Och det är mitt budskap här i Stockholm ikväll att det gör inget pojkar om det blir skrynkligt och jättemycket över så länge man försöker. Onda jävla kvinna! Men om pojkar! Om det är så att ni trä på den och lite stolt som hon tyckte var duktig, jag kan trä på alldeles kanske. Och så blir det skrynkligt och jättemycket över. Och hon är dum nog att skratta åt det. Då finns det bara en enda sak att svara. Jajamensan! Jajamensan! Och nu när mitt budskap tydligen har trängt igenom mellan scen och salong finns det bara en enda sak att säga. Och det är då tackar jag för mig och tack för att ni ville komma. Det har varit en underbar publik. Tack och hej! Vill ni ha mer valuta för pengarna? Det är från Alby allesammans. Alltså vill ni ha mer valuta för pengarna så får ni gå ut på toaletten och skälla med dasspapper hem. Fylla fickorna. Koron, koron, bara borta, koron, koron, bara borta, koron. Jag ska bara säga en sak innan vi slutar och det var inte fånge. För vad blir kvar av en människa när hon är död? Kan du svara på det? Vem är du? Vem är jag? Vad blir kvar av en människa när hon är död? Det korrekta svaret lyder med kista cirka 2 liter aska. Så därför var bli inte era egna livs gisslan. Stympa inte er själva och lev inte mindre liv än nödvändigt. Snälla, låt aldrig någon jävel sätta sig på er. Låt dem gärna sätta på er. Men låt dem aldrig sätta sig på er. Och när de försöker göra det, och det kommer de att försöka göra, kom då ihåg att jag har sagt det. Att då ska ni resa er upp, raka i ryggen, stolta som fan och säga kör! Ni ska resa er upp, raka i ryggen, stolta som fan och ropa kör! Ni ska resa er upp, raka i ryggen, stolta som fan. Säg jag är från Stockholm och jag har någonting att säga.
bekämpa varje enorm. Samtidigt är jag i grunden rätt snäll och älskar män i uniform. Jag heter min mamma, varnade mig för, och jag står för vad jag gör. Gatan fram och gatstenarna är fuktiga av
grönskan. Och solen tar din skugga och djävulen tar din själ. Och du döljer dig för skulden som en träd. Och sluta, för det räcker nu. För du dömer dig själv för hårt. Du brottar till allt i ditt liv och du gör allting allt för svårt. Min dumstrup, lyssna på mig. Oavsett vem